Välkomna till en ny house tour. Kör på er. Ska inte du säga något? Jo, men jag är bara så jävla chockad. Men kör, kör två snabba bara. Nej, jag... Bara så här. Jabba lite bara. Du... Jabba nej, men du gjorde det åt mig, känner jag. Det var lite, det? Ja. Tillräckligt mycket. Mm. Hej. Vi tänkte visa vad det är som har hänt. Vi gör ju en sån här house tour lite då och då. Mm. Rasmus är bakom kameran. Kör för fan. Så tycker vi ska köra igång. Börja ut eller? Som vanligt? Som vanligt, ja, det tycker jag. Kommer du följa med? Jag tänker inte göra det. Du gillar inte det att visa ut det? Nej, och jag känner att nu har ju du nästan satt det här i tradition att det är du som gör det. Så vi kan inte bryta det. Fast är det inte du som har satt det i tradition att du sticker? Jo. Antingen är det för kallt. Ja, vi börjar ute. Det kommer hända så mycket här. Så jag tänker att den här house-storyn ligger precis lagom nu. För om en vecka då kommer det se helt annorlunda ut. Inte helt annorlunda, men det kommer ha hänt mycket. Titta vad som står här. Det här är kärlek på en pall. Det här är alltså våra buskar som kommer vara hela vägen genom muren. Avskilt, vackert, lummigt, mysigt. Ja, känns fake. Den är fake. Det är klart den inte är fake. Vi har ju våra små här. Så nu behöver vi verkligen få ihop det här med grind, plattor, buskar. De här kommer ju växa. Ja. Men vi vill ju ha dem lite kortare än de som är vid muren. För de där, de blir ju som träden bakom. Nej. Kanske som den grannens där om man inte klipper. Vad är det du har fått för dig? Det där, är inte det tall typ? Ja, men det hade varit skitcoolt att ha tall på tomten. Ute vid muren? Oh. Nej. Tur att du inte designar det här. Nej, men här har vi två pall till. Det kommer gå åt en hel del. Nu har vi lite sån här myspys som man kan ställa ut lite här och var. Vi har kogödsel från Sidomomstorp. Med kossor på förpackningen. Vi har bänkar som ska vara utplacerade. De här ska då pulverlackeras i svarta dock. Så det passar in. Sen kanske de där krukorna bredvid. Skitmysigt. Kommer du någonsin sitta på de där? Jag har suttit här. Och gjort vad då? Nej, men bara reflekterat över livet. Hur jävla dålig människa jag är. Ja. Då sitter jag här. Och det är en sån bara, nu tänker bara, hur ska jag bli bättre? Nej, ja. Men det är skönt att sitta här faktiskt. Bara ta det lugnt. Vi har ju träden. Som Rasmus säkert ser ut som små smala snoppar. Ja. Du kommer aldrig få uppleva att de där blir stora träd. Jo då, men jag ångrar lite nu att jag kanske inte köpte ett lite mer fullvuxet träd. Nej, men sluta reta de här träden, de kommer växa på sig. Vi har ju satt på sådana här regnpåsar nu som samlar upp vatten och så automatiskt vattnar. Ja, ja. De kommer, nästa år redan så kommer du känna. Nej, jag tror inte det. Nästa i alla fall. Och här har vi lite slangar för bevattningssystem. Här borta, imorgon, så kommer en fontän som ska vara... En vit, fin fontän som går upp så här i olika nivåer. Så sprutar det vatten. Kan du klippa in en fontän istället för mig? Ja. Sprutar jag vatten? Nu gör du det. Nej, och här har vi kablar. Som sticker upp. Skitsnyggt tycker jag. Och bara ha lite kablar som sticker upp lite här och var. Ja. Nej, det ska kopplas på belysning. Som lyser underifrån på de här buskarna. Ja, jävlar. Hela vägen. Så det kommer bli skitfint. Men nu är det ju verkligen en trädgård på riktigt. Ja. I alla fall här ska vi försöka göra något lite snyggare. Jag tänker att vi ska försöka klä in där de står på och sätta skiffer runt och där. För det här är inte vackert liksom. Tycker du det? Nej, men du kommer ju aldrig vara här. Jag sitter här och reflekterar också. Här sitter jag redan och reflekterar. Här också? Ja, här sitter jag också ibland och bara reflekterar. Nej, men det är ju mysigt. Du förstår inte på mysigheten. Ja, men visuellt kanske, men det är inte praktiskt. Du skulle kunna... är det inte praktiskt? Nej, man vill ha kanske något lite roligare där. Kanske en basketplan? Eller en baskethylla här. Jag vill ha. Det kommer vi till sen. Okej. Okay. Men alltså, jag är ju så dålig kondition också, så har jag gått ett par runt huset så kan det vara bra att sätta sig ner lite. Ja, just. Och så har vi placerat ut de här lite också. Jag ska inte stå där då, men... Spat har vi ju pratat om innan. Är färdigt. Färdigt? Ja. Nej. Långt ifrån färdigt. Mm-hmm.
blåst. Här har vi i alla fall börjat sätta upp väggar. Precis. Till den här garderoben med dammsugare och grejer. Så där var ju inte här sist. Men här har vi inte kommit någonstans. Det går inte så snabbt. Nej. Nej men alltså det är jättesvårt med placeringen och allting. Och vi har ju en historik här i Lundellhuset att ibland bygger vi lite för snabbt och då ångrar man sig. Och jag vill inte hamna där igen. Det vi har gjort faktiskt är en målning som är baserad på dig. På mig? Ja. Ja, det ser du igen den. Ja, jag känner verkligen igen den. Nej, men tanken är ju då att det ska vara liksom en spa-pool där borta med tv. Bakom det där loungegrupp. Lite duschar. Lite pantry. Ja, men liksom en relax avdelning. Ja. Så man kan gå in här och bara andas ut. Här är vi ju klara så länge tillbaka. Liten uteplats. Käka, grilla. Gigo åker mycket bil här. Det går snabbt. Kommer vi ut till poolområdet. Det är sista gången ni kommer få se det innan det är färdigt. Nu så. Nu börjar det likna något, Rasmus. Ja, nu. Det ser likadant. Åh, jävlar, din mur där. Ja, men där kommer en liten mur. Och sen kommer du på samma skiffer som är på den muren. På framsidan så här. Och sen en toppsten. Det är den toppstenen. Och sen sätter man lite mer, inte de här växterna eller buskarna vi har fått på framsidan, utan lite mer polaktiga buskar runt om i innanför den här muren. Så det blir liksom en lummig fin vägg. Är du med? Vad är en polaktig buske? Vad är en polaktig buske? Det brukar vara lite så här strål och grejer. Lite djungelaktigt? Ja, lite mer djungelaktig. Ja. Och sen har vi ju gjutit runt om en klack. Så här kommer vi lägga på en sån här sten runt hela poolen. Inte riktigt den här, men den var lite mörk, men ska vi se. Lägger man den så kommer den gå över kanten, så slipper man se den här fula liksom. Mm. Så får man det så här. Så att det ser ut att poolen bara kommer ur marken. Jävlar. Du ser, nu händer det mycket. Ja. Och sen kommer det vara fräst under till. Så här sätter du in en ledslinga. Så kommer det lysa upp runt hela poolen. Jävlar. Nu tänder du till lite här. Nu ser jag hur du tänder till. Här har vi gjutit grunden till ett poolhus. Som kommer vara väldigt öppet liksom. Johnny hade ju tanken med toalett. Alltså, jag har en annan tanke. För stor glas är nästan hela. Mm. Och sen är det som en bar och kök här inne. Med barstolar liksom. Du kan öppna på sommaren. Ja, istället för toalett. Ja, han vill ha en jättestor toalett med duschar. För här ska vi bygga en liten paviljong. Så här pergola. Paviljong, något utav det. Så man kan sitta och käka under tak. Ja. Fast pergola är ju mer öppet. Det är ju mer. En brasa i mitten. Nej, ja, men det kan man kanske ha, ja. Och sitta runt med någonting liksom under tak. Ja. Sen kommer vi ha såna här plattor överallt. De här. Ja. Så kör man 60-60 och 30-60 och varierar så man får det lite levande. Buskar hela vägen här. Ser du lite uppgrävt? Kör vi träd här då? Ja, där kör vi lite mer. Lite sånt som i skogen där bakom. Inte tall. Och så skär vi av stenarna snyggt. Och sen här kommer man in till en lekpark. Så här kommer vi sätta konstgräs och lite dämpning under ifall man ramlar. Sen kommer vi ha en jävla lekplats liksom. Nästan ungefär som att du går till en kommunal lekplats. Kommer vara lite torn man kan klättra i, rutschbanor, gungor. Någonstans här kommer det vara garage. Någonstans. Någonstans här. Men nu börjar kännas att det går framåt. Innan när jag kollade liksom i det här hörnet där nere, då var det ju bara skit som stod. Och nu är det en pool där i alla fall. Ja, och en liten mur. Ja. Snart kommer den kläs, det kommer sten, det kommer bli... Här är stenen. I de här. Så ska vi vara på marken. Ja, kolla. Här ligger de. Vackra. Ja, sjukt. Här kommer vi pynta mycket mer sen. Men till bänk kanske? Det kan nog bli kanske en bänk. Där kommer det nog förmodligen faktiskt bli en bänk. Där man bara kan sitta och bara... Det ska bli en riktigt fin jävla bra människa och medmänniska. Ja. Nej, men ordna till här och pynta lite. Här har vi ju lite såna här lådor. Som man kan ställa ut liksom. Ja. Ja, men de ser lite sletna ut. Ja. Ja, men det var väl utsidan. Jag tycker verkligen vi har kommit framåt faktiskt. Ja, faktiskt.
Hur går inte? Ja, i alla fall nu har jag visat där ute. Mm. Vad ska du berätta om här? Ja, att det kändes som att vi hade fått ordning på hallen och sen hände någonting och så blev det liksom ett kaos igen. Nej, men vi har ju en plan. Mm. Det är ju egentligen bara att måla väggarna i den här väggfärgen. Mm. Det tror jag kommer göra att hallen blir supermysig. Ja, men det tror jag också. Någon matta på golvet, tänker jag. Industriglasdörrar. Mm. Och sedan det här är vi jättenöjda med, hela den här delen. Mm. Bara det gjorde väldigt mycket. Här inne ser man ju att vi har gjort rätt val. Här inne håller vi på, eller vi som håller på att måla här just nu. Så här har vi valt betydligt varmare färger. Vi kör samma väggfärg som i hallen. Och sedan har vi valt lite mörkare på snickerierna. Och du har ju sagt redan att det känns mer hemtrevligt och det är ju där, ja, vi söker. Alltså, bara man ser det här på maskinerna så poppar ju dem. Nu poppar alltså de. Det gjorde de ju inte innan. Utan nu bara... Och nu är det ju liksom lite pop. Mm. Nu poppar de. Nej, men det är ju där vi har sökt, att det ska vara lite mer hemtrevligt, lite mer mysigt. För det har ju varit väldigt... Men det är det som är så svårt när man har... så stort hus också, att det lätt kan bli så här lite för stort. Mm. Inte mysigt, utan att det är så stora ytor att det blir liksom lite kallt och kallt. Ja, men det blir väldigt kallt med klinkersgolv, vita väggar och vita snickerier och vita luckor. Eller vad säger du? Ungefär så. Det här fick ju, även fast det inte ens är färdigmålet, så fick det ju en helt annan look. Mm. Kommer du ihåg hur vitt det var innan? Japp. Nu kommer ju där man hänger upp faktiskt poppa fram lite. Ja, fast vill man inte heller dölja kläder typ? Ja, men om man hänger fint. Då kanske man inte vill dölja. Ja. Och här ska det bli lite mer garderobsförvaring, har du sagt. Mm. För vinterjackor och skor och grejer. Mm. Ja, men en garderob. Mm. Så som jag tänkte innan och sen gjorde Jocke den till en väskhylla istället. Ja, det var lite dåligt val. Ja. Nej, men nu har du fått känna på den och nu går vi lite till min idé. Ja, nu har jag fått smaka på det liksom. Ja. Men det är som Jonas motto, man kan aldrig få för mycket saker. Och därmed kan man aldrig få för mycket garderober. Här inne har vi ju tagit bort lite snickerier på väggarna. Alltså här inne, jag vill inte ens vara här inne. För att jag mår så jävla dåligt i det här rummet. Ja, men det ser ut som små pepparkakspolka grisar överallt på väggen. Nej, då hade jag varit glad. Ja, jag tycker det känns så. Nej, men det är ju kaos. Ja. Men här ska vi få liksom hela väggar. Det blev så, när vi hade den här listan liksom, man fick sätta allt så högt på väggen och man fick inte plats med någonting. Och sen ska vi ju lägga det här trägolvet vi har lagt i köket här. Mm, det kommer göra så mycket. Ja, men jag tror det också. Mm. Och sen lite industrilampor, kanske lite mer moderna som hänger ner över bordet. Vi får se hur vi möts där. Du har någon annan tanke här? Ja, men vi får se lite vad vi möts där. Ja, men det kommer bli jättemysigt. Ja. Och här har vi golvet, har ni sett här. Nu har vi betsat där. Så har vi verkligen fått en mörk, snygg färg nu. Ja, men nu ser det ju ännu mörkare ut än vad det är. Ja, men nu ligger det ett lager bets på. Ja. Det kommer ju försvinna lite när du hårvaxar golvet sen. Men här har vi börjat få bra färg på det mesta. Det är lite fix kvar. Luckorna är inte på plats än. Vi har även bytt till svart kran. Tycker jag passar lite bättre. Mm. Den är jävligt snygg. Du gillar den? Mm. Du går ju och spolar den här jättemycket. Nej, det gör jag faktiskt inte. Men lagom mycket. Kom här Rasmus, och sen tittar du här åt. Vilken härlig känsla där, trots att det ligger papp på golvet. Ja, men jag kan säga att det är mer hemtrevligt nu. Ja, men jag älskar köket och då har vi ändå inte luckor och det är fortfarande liksom inte helt färdigt. Men bara den här delen, alltså så mycket allt bara poppar fram. Man känner att det har potential till att bli något. Ja. Mm. Det här kommer vara liksom ett supersnyggt kök. Bara en sån här liten detalj att vi lackade om den här dörren till svart. Mm. Den var ju rostfri förut. Det gjorde ju bara hur mycket som helst. Fattar. Det här har ju gått snabbare än tänkt, alltså. Helt plötsligt var det bara väggar här. Ja, och regla taken.
elektriker så att potter försvottar. Mm-hmm. Så här tror jag kommer gå ganska snabbt. Det som dröjer lite är väl de här frostade industriglasdörrarna innan de kommer på plats. Ja, och jag tänker att man vill gärna ha det här klart snarast, för att det är så jävla kallt här. Ja, det alltså det drar. Blåser in kallt. Ja, det är tur att vi inte sover här längre, alltså, för när man kommer på morgonen så alltså, det är ju att du får vinterjacka på. Ja, exakt. För det, liksom, det kommer, för det är liksom inte isolerat, det bara drar in här. Ja, det är nästan så att vi åker liksom hemifrån lägenheten utan jacka. Och sen när vi kommer in här, då tar vi på oss jackan. Hoppa på, så drar vi till pianorummet. Bort det går. Jaha! Här inne. Är det så jäkla omysigt, och det har det ju varit hela tiden. Ja. Med golvet, vita väggar. Mm. Det här rummet specifikt vill man ha lite mörkare ljus, för det är redan så mycket ljusinsläpp. Och det är liksom, det är redan så stort och ljusinsläpp från alla möjliga håll. Så därför vill man ju gärna satsa lite mer färg här för att kunna liksom få den här mysiga känslan. Fattar du de här skåpen, hur mycket de kommer poppa? Med trägolvet och sen väggarna. Mm-hmm. De kommer, alltså de här kommer se 10 gånger snyggare ut. Samma sak med pianot, det kommer komma fram på ett helt annat sätt. Mm, jag hör dig. Ja, ska vi gå upp? Jag tar med hangen. Nej, nej, nej. Jo, barnen kommer bli så glada när de kommer. Ja, okej. Okay. Vem är det här? Lunken. Ja, men vad heter det för något? Vad är det? Hajen. Hajen, ja! High five! High five! Fattar du? Fattar du inte? Varför vill du att jag ska ha sån här bilden? Så här tuppkam. Men vad, du har inte sagt att du har tuppkam. Jo, alltid säger du det. Nej. Vad tycker du om pappas frisyr? Tuppkam? Ja! Ditt rum? Mm. Mm. Vad fint rum. Är det du som har bäddat sängen? Jag har bäddat sängen. Okej, vad är det bästa med ditt rum då? Ja. Oj, nu kommer ett monster. Jag har hajen här inne nu igen. Ah, nu kommer jag! Vi ska fortsätta house-touren. Vi hörs. Hej då! Hej då! Då skyndar vi oss på här. Här ska vi kanske måla om väggarna sen för att få lite mer varmare färg. Mm-hmm. Det är fortfarande lite kallt med den här grå. Ja. Min garderob ser ungefär likadant ut. Vi har lite mer graffiti. Ja. Vi ska bygga en möbel här i mitten. Coolt. Coolt. Lite mattor. Lite mer hemtrevligt. Men vi får se när det blir. Sovrummet ser likadant ut. Men här är det också, alltså, vi vill ha lite mer varma färger, kanske måla om den här möbeln. Det är väldigt grå, om du backar, det är fruktansvärt. Det får komma in i en grå klump. Ja, det är en grå klump. Ja, där. Det har varit väldigt mycket spegel och grått. Ja. Och silver. Ja. Samma sak här inne. Skulle man ju kanske bara kunna måla om väggarna för att få lite mer värme. Kanske måla om den här möbeln. Det är verkligen här, det har varit väldigt vitt. Det har varit grått. Spegel, silver. Vi ska byta staket där och ja. Sen fixa i ordning bara, men ja. Du får kolla. Jaha, här har vi en balkong. Här är en balkong med en pool. Här har vi en plommonträd och paraply. Ja, det är inte så fixat här ute. Nej. Men man ser att det kommer bli fint när vi gör ordning om du kollar där borta. Tänk här när det är sommar och lägger upp dynorna och... Ja. Men det är göttigt. Ja. Ska vi avsluta eller? Ja, och finns det inte... Har vi något mer att visa? Nej. Vi har ju den där jävla toaletten där inne som ja. Aldrig blir färdig. Ja, den har ju sett likadan ut i 4 år. Ja, den är ju fortfarande inte färdig. Nej. Men det kommer hända grejer och vi hoppas att på riktigt att vi är färdiga nästa år. Det är ingen som kommer tro det, men... Vi satsar faktiskt på det. Våren nästa år, allting färdigt. Ja, men jag håller tummarna. Tjena. Du är med hela tiden. Du söker uppmärksamhet. Hoppas ni gillade videon så syns vi i nästa. Då är vi tillbaka igen. Hej hej!
Nej, jag glömde visa hennes garderob. Som återigen har börjat samla på sig saker. Nu har ändå Olivia städat. Nu kommer hon. Säg ingenting. Tja. Har ni... tackat ni för var? Nej, vi bara visar din härliga garderob. Mm. Här har Jonna skaffat en ny back som ska stå här. Som är lite fin med lite barnkläder och grejer. Och även lite... lite klädhöger som dekoration. Och sen här har du ju köpt en jättefin, vad kan man säga att det är? En hög, en allt-i-allo-hög. Mm. Så den är jättefin som verkligen fångar rummet när man kommer in. Va? Vad budar du på den? Nej, jag vill inte ens ta den härifrån. För den är så fin när man kommer upp från trappen och möts av din garderob och sen den här allt-i-allo-högen. Mm. Nu ses vi i nästa video. Ha det bäst alla! Hejdå!